Då så, mina damer och herrar. Välkomna till stora scenen. Fjärde och sista dagen på Elfack. Kul att se att ni är många som har hittat hit. Slå er gärna ner. Det finns faktiskt lite front row-säten lediga här framme. För nu blir det nämligen paneldebatt. Rubriken är Så hanterar vi hoten mot svensk energiförsörjning. Och det kommer att bli många namnkunniga personer här uppe på scenen alldeles strax. Men jag lämnar över till min moderatorkollega, stunden till ära, Silvia Kakembo, byråchef Arena Opinion. Ge en varm applåd. Ja, tack, vad snällt. Ja, vad härligt att få en applåd innan man ens har gjort någonting. Men hej och välkomna till det här seminariet som har rubriken och temat Så hanterar vi hoten mot svensk energiförsörjning. Och det här seminariet arrangeras av Svenska Elektrikerförbundet. Jag heter Silvia Kakembo och har fått äran att vara moderator men jobbar till vardags på PR- och kommunikationsbyrån Arena Opinion. Och det som sker här på scen nu live sänds ju också på Svenska Elektrikerförbundets Facebook-sida. Så att till er som kollar på oss där så säger jag också varmt välkommen till det här samtalet. Och frågan om hur vi kan säkra Sveriges energiförsörjning är liksom superaktuell just nu. Och i det här seminariet så tänkte vi att vi skulle ställa oss några olika frågor. Dels så ställer vi oss frågan, vad krävs för att företag och hushåll ska kunna lita på den svenska energiförsörjningen framgent? Hur ska vi hitta den arbetskraft som krävs för en omfattande elektrifiering av samhället? Hur kan statliga energibolag garantera leverans när de i väldigt hög utsträckning förlitar sig på underleverantörer? Och med det här lite osäkra omvärldsläget som vi har i åtanke, hur kan vi öka säkerhetstänket i energibranschen? Så vi har många olika frågor som vi kommer att titta närmare på. Och förhoppningen är att vi under den här närmsta timmen ska finna svar på de frågorna, men inte med hjälp av mig utan med hjälp av två paneler. Så först kommer vi ha en panel som har lite mer liksom branschfokus och sen kommer vi ha en panel där vi har lite mer politiskt fokus och hur man kan tänka för att få framfart i de här frågorna på det viset. Och de som medverkar i det här seminariet är dels Patrik Andersson som är vd på Business Region här i Göteborg. Eva Nilsson som är regionchef på Energiföretagen i Väst. Och i politikerpanelen sen så medverkar Larry Söder som är riksdagsledamot för Kristdemokraterna. Och Mattias Jonsson som är riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Och med i båda panelerna är Petter Johansson som är energipolitiskt ansvarig på Elektrikerförbundet. Och när man är värd för seminariet då får man liksom vara med i båda panelerna. Så ge honom en varm applåd så att han känner sig välkomnad. Hej Petter, välkommen. Hej, tack så mycket Silvia. Och visst hörs Petters mikrofon nu? Ja, lite tveksamt, säger publiken. Lite tveksamt. Ja. Hörs jag bättre nu då? Ja, men nu tror jag. Ja, men nu tror jag att vi är med. Ja. Ja, men vad roligt. Ja, men du är ju en av de ombudsmännen på Svenska Elektrikerförbundet som har varit så här. Vi behöver verkligen prata om de här frågorna. Varför har det här varit viktigt för er eller angeläget för er? Ja, tack för det Silvia och tack för din introduktion. Till början med vill jag säga att det är superroligt att vara här. Och varmt välkomna till alla er och varmt välkomna till alla som lyssnar. Anledningen till att vi har tagit initiativet till det här seminariet är att vi är genuint oroade för den energipolitik som förs nu kommer få enormt negativa konsekvenser för Sverige och att den långt ifrån möter upp de enorma utmaningar vi står inför. Dagens energipolitik där regeringen sitter knät på ett klimatförnekande Sverigedemokraterna kommer få så stora konsekvenser så att det är helt otroligt. Vi står inför enorma utmaningar framöver med en utbyggnad av elnäten och inte minst här i Göteborg. Vi var inte nöjda med allt den förra regeringen gjorde, långt därifrån. Och ibland hade vi önskat oss att de gjorde mer och i en snabbare takt. Men ska man jämföra den här regeringen med den förra så är det att jämföra en Trabant med en Porsche. Den förra levererade en lång rad bra åtgärder som exempelvis elektrifieringsstrategin och åtgärder för att främja kompetensförsörjningen. Energifrågan har nu blivit ännu mer aktuell och akut i och med Rysslands brutala invasion av Ukraina som medfört både kraftigt ökade priser och en försämring av säkerhetsläget.
Risken för både väpnat angrepp och andra former av fientliga handlingar som från främmande makt har ökat påtagligt. Nyligen varnade säkerhetspolisen för förhöjda säkerhetsrisker för energisektorn. Dessa faktorer vet många om i dagsläget. Men vad få vet är att vi också har enorma säkerhetsrisker i vår bransch på grund av den enormt stora kompetensbristen som råder. Vi har uppskattningsvis idag ungefär 50 personer som har tillräckligt med kompetens för att klara felavhjälpning, underhåll samt nybyggnation på stamnätet i Sverige. Majoriteten av de jobben som utförs idag i Sverige utförs på grund av den rådande affärsmodellen helt av utländsk arbetskraft. Och det här i ett läge där vi står inför enormt stora utbyggnadsbehov. Inte minst här i Göteborg med den batterifabriken som ska byggas. Kommer den ens bli av? Det kommer få enormt stora konsekvenser när kriget tar stopp och all utländsk arbetskraft kommer behövas för att bygga upp Ukraina igen. Då kommer all utbyggnad i Sverige ta stopp. Till exempel idag är det få som vet om att Ellevio, Eon och Vattenfall samt statliga Svenska Kraftnät inte har en enda egen anställd person som kan utföra drift, underhåll, felavhjälpning samt nybyggnation. Detta medför inte bara ökade arbetsmiljöproblem i form av enorma beredskapsråden och brist på lokalkännedom utan också väldiga säkerhetspolitiska risker. Med den korta inledningen vill jag återigen hälsa er välkomna och samtidigt att jag hoppas på ett spänstigt samtal. Mm. Du nämner ju massa spännande grejer där, men vad skulle du säga så här, jag vet att ni har skrivit en del rad debattartiklar också här i veckan, men vad ser du som liksom det största hotet skulle du säga utifrån frågan för det här seminariet? Nej, men jag skulle vilja säga att kompetensförsörjningen har så många dimensioner. Dels det säkerhetspolitiska med den ökade risken för intrång, spionage och andra otillbörliga aktiviteter som kan ske i form av att vi inte har den kompetens vi behöver. Men också så får det ju den konsekvensen, den dubbelsida konsekvensen, att vi inte klarar de utmaningarna vi står för att vi behöver bygga ut elnäten i så snabbt takt. Så ska jag nämna en sak, men det finns flera, så är det nog kompetensförsörjningen. Just det. Ja, det kan vara så att det finns fler personer som håller med dig om detta. Och du ska nu få sällskap på scenen av två personer som har god förankring och insikt i både industrin och i energibranschen. Så att vi ger ett varmt välkomnande till Patrik Andersson och Eva Nilsson. Så. Hallå. Välkomna, välkomna. Tack. Jag tänker att jag börjar med dig, Patrik. Du är ju vd på Business Region Göteborg och arbetar för att attrahera fler investeringar hit och företagsetableringar till regionen. Om jag börjar på liksom jättehög nivå, vad ser du som det största hotet mot svensk energiförsörjning kopplat till liksom industrin och näringslivet? Nu har vi ett mikrofonproblem. Ge mig en sekund, Patrik. Det kan vara så att det är avstängt på dig. Ja, vi gör så här. Vi testar Eva. Funkar din mikrofon nu? Vi testar. Nej. Ja, kan vi få på Evas mikrofon? Ja. Den funkar nu. Perfekt. 1, 2, 1, 2. Ja, toppen. Då ställer jag den frågan till dig istället, Eva. Du är ju regionchef för energiföretagen här i Region Väst. Ni har 116 medlemsföretag här i regionen. Vad skulle du säga att du och de ser som de främsta utmaningarna inom svensk energiförsörjning kopplat till också just till er bransch? Ja, om man tittar på liksom historiken bara 5 år bakåt så var det ingen som pratade om 330 terawattimmar. Det har gått väldigt fort. Så jag känner att hela energibranschen behöver gå från ett förvaltningsläge till att bli entreprenöriella. Och det är en jättestor utmaning att vi behöver göra en resa att jobba på ett nytt sätt. Så hinner vi. Det går väldigt fort. Vi har 22 år på oss. Just det. Ja. Ja, men jag förstår. Patrik, vad skulle du säga är den största utmaningen nu om din mikrofon är... Vi hoppas, ja, men nu hörs det ju jättebra. Mm. Nej, men det är ju det är en hastighet i det. Vi jobbar ju som du beskrev bland annat då med att försöka locka industrietableringar till Göteborg och Göteborgsregionen. Och de här besluten fattas i en rasande takt. Och får vi inte med oss kapacitetsfrågorna till exempel, och där är ju kompetensförsörjningen, men den kanske inte är den allra största enligt vårt sätt att se det. Utan det handlar ju om att tillföra dubbelt så stora kablar, dubbelt så mycket grön kilowattimme som produceras för att kunna försörja den här omställningen.
Och det här är ju BNP på riktigt kopplat till klimatomställning. Och för att ge en liten bild, jag hör ju det här 2040-2045 och fördubbling. I vårt, enligt våra analyser så är det bara glöm det. Det här måste vara klart fördubbling till 2030. Annars kommer vi inte kunna försörja hela den här omställningen. Så att det är hastigheten i det här och de här stora koncernerna eller mindre och medelstora företag, de fattar de här besluten nu för att vara up and running kanske 2025-2026. Och drar det här ut på tiden så kommer det inte funka. Just det. Jag är inte så orolig. Det kommer att byggas en batterifabrik, I promise. Du var lite fundersam där, jag är helt säker på. Men det är ju så mycket mer än en batterifabrik i det här. Ja, skönt med tydliga besked. Ja, men jag tänker att vi ska gräva ner oss i det första perspektivet är just klimatomställningsperspektivet. Och vägen framåt här verkar ju vara elektrifiering. Och du säger ju här, Patrik, att vi behöver komma upp både i, liksom, i elproduktion och i överföringskapacitet. Men vad är er bedömning utifrån det här? Det är spännande att höra från branschen också. Om vi är liksom på nuvarande projektionsbana, kommer vi då att lösa det här framåt? Eller är det så att vi kommer att... och halta. Vad skulle du säga, Peter? Nej, men om vi tar den delen så skulle jag vilja säga att just nu den diskussionen som förs om vi tar energiproduktionen, den är också väldigt ointelligent för att prata kravspråk. Det pratas bara om kärnkraftens vara eller icke vara, och den är möjligt att kärnkraften har en plats på lång sikt. Men den behöver andra saker för att komma på kort och medellång sikt. För att öka energibehovet då så är det vindkraften. Först på kort sikt är det landbaserad vindkraft, på medellång sikt är det havsbaserad vindkraft. För annars så kommer kärnkraften att spela ut sin roll och inte behövas, för vi inte kommer att klara de utmaningar däremellan. Så det är många pusselbitar som behöver till för att klara den energiproduktionen som behövs för de framtida utmaningarna. Och det är möjligt att kärnkraften har en plats där, men det behövs så mycket mer. Vad säger dina medlemsföretag om just det? Kommer vi att klara den här omställningen med den nuvarande projektionsbanan? Ja, alltså vi är ju övertygade om. Alla är laddade. Alltså, energibranschen är ju redo och tar sig an det här. För det handlar ju inte egentligen om elen eller värmen, utan det handlar ju om jobben, välfärden och klimatet. Liksom handlar ju om hur ska vi liksom utveckla samhället. Det handlar ju inte om kilowattimmar egentligen, utan det handlar om att möta att man vill bo i Göteborg, att man vill jobba här, att man vill att man vill lägga sin nya etablering här. Det handlar om det. Men det vi ser, det är ju att det går för sakta. Det är liksom långa processer för att få till varenda produktion. En vindpark tar 10 år. Och på något sätt kan vi korta de här processerna så kommer vi fram. Men sen, vem ska göra jobbet? Vi är ett skriande behov av nya kompetenser. Ja, men Patrik, du lät lite pessimistisk där vad gäller huruvida vi kommer klara det framtida energibehovet. Eller nej, jag är inte alls pessimistisk. Däremot hoppas jag att jag är tydlig. Det måste ske före att det är klart 2030. Annars har vi ett annat problem. Och precis som kollegan säger här så är det ju inte kilowattimman, utan det här är ju BNP kopplat till hela klimatomställningen. Mm. Jag är inte pessimistisk, men jag är tydlig. Och i den här delen av Sverige nu när det kommer konsumeras mycket, det är ju hela Sverige det kommer konsumeras mycket, så försvinner ju kapaciteten i att föra den ner mot Västsverige. Här är det ju havsbaserad vindkraft. Det är ju det stora tillskottet måste komma. Spännande. Eva? Jag skulle vilja göra ett tillägg, för vi har ju gjort en gapanalys där vi ser då att liksom 2045 så kommer det inte vara att vi kan leda från nationalälvarna och leda ner kraften hit, utan det kommer fattas 125 terawattimmar uppe i SE1 och 114 i SE3 där vi tillhör, så att det måste till produktion mer här. Vi kan inte sitta och vänta på några överföringsledningar, utan alla måste göra allt, och det här käbblet om kraftslag, det måste vi lägga åt sidan. Det önskar vi från politiken. Ja, spännande. De kommer ju sen, så vi får se vad de säger. Vill du lägga till någonting? Nej, men jag kan lägga till en sak om vi ändå är inne på om produktionen och vikten av. Jag har kontakt med en stor aktör inom havsbaserad vindkraft som ligger på väldigt många tillstånd. Och så. De ligger på många, många miljarder i investeringar i Sverige, men de säger vi kommer inte våga.
För det finns ingen bred långsiktig överenskommelse om långsiktiga spelregler. Som de investerarna i de här produktionen vågar inte göra de långsiktiga investeringarna. För de vet inte över en tidshorisont att de kommer vara stående. Så ska jag nämna någonting också, och det kommer jag nämna sen till partikamraterna där, att de måste göra upp om långsiktiga spelregler för branschen. Där kan jag bara instämma. Men spännande. Eva, när vi förpratade lite så frågade jag dig så här, vad är liksom den främsta utmaningen? Och då var det som att du utan att blinka bara kompetensförsörjningen. Och jag vet att du har varit här på mässan nu i flera dagar. Jag anar att en del av er liksom pluggar till att vilja jobba i energibranschen framåt. Och det var så här, jag bara pratar med hur mycket folk som helst och försöker berätta om liksom, hur spännande kan vara att jobba i energibranschen i framtiden. Men vad skulle du säga är liksom, om vi försöker lyfta blicken från vad liksom ni gör som branschorganisation och även liksom vad era medlemsföretag gör. Vad behövs liksom på systemnivå för att vi ska kunna komma undan från den här liksom arbetskraftsbristen som vi har nu och kommer att ha framåt på området? Ja, men vi behöver ju ha en tydlig riktning framåt. Alltså, det här är ju en framtidsbransch. Det här är inte liksom bara branschen, utan det är ju samhällsviktigt. Så att på så sätt så behöver vi långsiktiga spelregler här. Så en satsning på tekniker och ingenjörer. Vi behöver 8000 tekniker och ingenjörer inom 3 år inom våran medlemsfär. Och ni har väl också gjort liknande undersökningar. Så att det är ett skriande behov och det är en ljus framtid för de som söker det här. Problemet är ju att vi behöver ha utbildningsplatser, vi behöver de som söker det, vi behöver liksom på något sätt bli en het bransch på så sätt. Jag tror att vi har ett fönster här med den här vintern som har varit med höga elpriser, vi har säkerhetspolitik och så vidare, så har vi ett fönster också att visa varför är vi till och varför är det så viktigt med energibranschen. Så jag tror ändå vi har en chans här. Ja, Eva företräder ju liksom arbetsgivarsidan och Petter, du företräder ju arbetstagarsidan i det här samtalet. Håller du med Eva om att så här, men det är det här som behövs eller ser ni även andra saker? Ja, när du frågar om frågan om systemnivå så skulle jag ändå vilja nämna och diskutera lite kring den affärsmodellen vi har där allting bygger på upphandling. Där varken vårt statliga Svenska kraftnät eller de största nätägarna har inte en enda egen anställd person för varken drift, underhåll, skötsel, felavhjälpning. Och vi får ju stora konsekvenser av det, både i form av att det är väldigt mycket underentreprenörer. En del av dem kan ha liksom hundratals underentreprenörer. Det kan leda till att vi får mycket större risk för olyckor. 2018 var ett hemskt år. Vi hade 6 dödsfall i energibranschen. 6 stycken. Över 10% av alla som dog i Sverige dog i energibranschen. En bransch som omsätter ungefär 5000. Det är helt horribelt mycket. Och det fanns, de dog av olika orsaker. Men det fanns en enda sak gemensamt. Det hade skett upphandling. Och ofta, de och våra medlemmar som jobbar i den här branschen blir jättepressade. Pressade att jobba mycket, långa beredskapsområden. Bolagen som åtar sig det här blir också pressade av nätägarna i olika kontraktsvillkor och som leder till konsekvenser för våra medlemmar. Så den aspekten är viktig både ur arbetsmiljöperspektiv men även ur säkerhetspolitiska perspektivet eftersom att det är omöjligt för de här aktörerna att hålla samma koll när man har så mycket som 200 eller 300 underentreprenörer inne på sån här fundamental viktig infrastruktur. Mm. Så den systemfrågan vill jag lyfta fram. Ja, vi ska strax komma in på säkerhetsfrågan också. Tänker du någonting kring kompetensförsörjningen, Patrik? Och hur tror du att den arbetskraftsbristen vi har då kan påverka det som du jobbar med i Business Freedom? Nej, men om jag tar kompetensförsörjning och ett litet annat perspektiv eller en annan vinkel. En helt avgörande faktor varför Volvo Cars och Northvolt valde Göteborg som etableringsort för den. En av de 3 batterifabrikerna som kommer att dyka upp i Västsverige så var det ju kompetensförsörjningsfrågan. Men det är ju de som går till jobbet, det är inte de som installerar. Och det gjorde ju vi ju enorma insatser för att få det trovärdigt. Och då handlar det ju om några saker. Det ena är ju själva kompetensomställningen, det vill säga vuxna människor, kvinnor och män som idag går till ett jobb. Att man kan liksom komma ner i skolstolen och vidareutveckla sig. Men det handlar också om införseln som kommer komma från hela, mer eller mindre alla delar av världen. Och där har vi nu lagt upp då en plan här på de närmsta 3 åren tillsammans med bolagen. För det är inte bara riktat till Northvolt och Volvo utan det är ju till hela omställningen i fordonsindustrin. Och den är ju som ni alla vet jättestor här. Så de närmsta 3 åren så är det förberett och kommer att genomföras för 7000 personer.
Och sen har vi naturligtvis er dimensioner där. Och då är det ju 12 olika funktioner kan man säga. Och det är ju allt från den lite enklare, om det finns något enkelt i den här produktionen, fram till så att KTHs doktorer kommer, eller Chalmers doktorer kommer. Så det är ju en enorm insats som vi gör. Men det kommer bli utmanande. Men det kommer inte göra sig. Och i förhandlingarna som var med det här företaget så var det en av de absolut avgörande faktorerna för att man valde Sverige och sen i Göteborg. Hade vi inte kunnat göra det här trovärdigt så hade sannolikt valet kommit någon annanstans i norra Europa. Mm. Ja, men idag kanske USA då. Biden har ju plockat fram ett antal tusentals miljarder svenska kronor. De fanns ju inte på bordet då. Så det är möjligt att det hade varit lite annorlunda diskussioner då. Just det. Ja, Eva, håller du med Petters bild här om liksom upphandlingsproblematiken, kedjor av underleverantörer, simmad bemanning, liksom den bilden som målas upp kring vad det här kan ge för konsekvenser? Jag måste ju börja med att klargöra att jag är ju från Energiföretagen Sverige, så vi är ju inte arbetsgivarorganisation, utan det är Sobona och EFA som är det. Så att där passar jag lite på att liksom, för de frågorna jobbar inte vi med, utan vi jobbar ju med våra medlemsföretag liksom på så sätt. Däremot så är det ju jätteviktigt med säkerheten, att man har rätt utbildning och att man är säkerhetsklassad liksom, så att man har rätt behörighet och liksom rätt för att liksom jobba på ett säkert sätt. Men på det andra kan inte jag bemöta det, för det är inte våran fråga. Jag förstår. Mm. Ja, men spännande. Låt oss gå in på de här liksom säkerhetsaspekten då, som är också en del av ett hot mot svensk energiförsörjning. Och Petter, vad ser du ytterst att det här skulle kunna få för konsekvenser om man inte har fullgoda säkerhetsrutiner, till exempel då när man som en statlig aktör eller liksom ett energiföretag upphandlar underleverantörer? Nej, men det man ser, och vi har ju haft diskussion med kontraspionaget om de här delarna, och det man ser är ju att framförallt Ryssland medvetet kartlägger vårt energisystem. De kartlägger exakt vart det är som mest sårbart, vart de kan göra som störst skada med minsta möjliga medel. Och det är klart att har vi då inte den här kontrollen över det, så ökar riskerna betydligt. Och det finns ju några saker där, både det jag nämnt med många underentreprenörer och den utländska arbetskraften. En annan sak, materialförsörjningen. Idag har vi inte heller kontroll av materialförsörjningen inom energisektorn. Väldigt få vet om att vi har flera vattenkraftverk idag där kontrollutrustningen är rysk och den är fjärrstyrd. Det är liksom, man bara kan ställa frågan så här, vad kan det leda till? Får vi om att vi byter mätare idag? Vi har 5,5 miljoner nya mätare som ska bytas. Många av dem kommer från Kina och de är fjärrstyrda. Ja, men det är klart att sådana frågor är värt liksom att ställa sig. Vad kan det innebära för risker? Så materialförsörjningen måste att ta kontroll över. Och de här andra delarna sen. Vi tycker det är konstigt att man i den här sektorn inte ens behöver ha en minimal bemanning med egna anställda för att klara det grundläggande, utan bara kan förlita sig på underentreprenörer hela vägen. Det tror vi kommer höja riskerna i branschen. Eva, hur går diskussionen kring de här frågorna i er organisation och bland dina medlemsföretag? Säkerhetsfrågan är ju jätteviktig och på så sätt skydda sina anläggningar och skydda sina system. Så att vi vet ju att det är väldigt många försök att liksom påverka, och vi har ju sett den här Coop-attacken till exempel och liksom just hur det kan slå, och det liksom, just det här är ju jätteviktigt, för vi har ju en superviktig infrastruktur, och det vi ser då på kriget i Ukraina, det är ju att den är ju i fokus på liksom om man ska göra stor skada. Så självklart så ökar ju den också med den här medvetenheten, men det har vi jobbat med länge om man säger, med de här frågorna, men de blir ännu mer aktuella. Och som du tar upp här med mätare och med, liksom, med materialtillförseln och så vidare, har ju den också kommit i en ny dager. Hur beroende ska man vara utav andra här, och vad ska vi ha för robusthet själva? Det har också ändrats ganska mycket på ganska kort tid. Så här tittar vi på vad ska vi förändra för att liksom ha fler, mer egen rådighet i frågan. Ja, spännande.
Ja, vi ska strax bjuda upp två personer som ju är riksdagsledamöter från olika partier. Och då kommer jag ju få liksom tacka av er. Men är det någonting som ni liksom vill skicka med till dem som är så här, för att vi ska kunna fortsätta med den liksom viktiga verksamheten som vi pågår i era respektive organisationer? Vad är det ni liksom skulle få önska från dem då, eller om det är någon fråga ni vill skicka vidare till dem? Patrik, skulle du vilja börja? Ja, jag slutar där jag började. Det här är en hastighet som är enorm. Kommer tillbaka till batterifabriken, för den känner alla till. Vi fick frågan tillsammans med flera andra stadsregioner i Europa 20 juni. Vi skulle lämna in vårt bästa förslag till 20 augusti. Bolagen säger att vi ska fatta beslut vecka 49. Det kom den 3 februari, så att det blev väl vecka 5 då, året efter. Över direktinvesteringar på 30 miljarder. Hela industrin ställer om. Och då finns det ett antal skallkrav i det här. Finns el? Finns kapaciteten? Finns kompetensförsörjningen? Och kan man inte svara på de frågorna då? Då är man ju inte med. Så hastigheten utan att ge avkall på demokratiska principer. Vi måste förstå den in på djupet. Det är liksom ingen idé att sitta och jollra med de frågorna. Ja, ord och inga visor. Spännande att höra sen vad våra nästa gäster säger. Eva, är det någonting som du tänker så här, det här behöver vi få styr på ett politiskt plan för att säkra svensk energiförsörjning framåt? Du ger mig ju ett smashläge här. Kör. Ja, men jag känner så här. Alla vill ju vara med och lämna en värld till nästkommande generationer som liksom är hållbar och liksom helt okej. Okay. Så vi är ju liksom på tåget. Industrin är där, energibranschen är där. Men jag känner så här, de långsiktiga spelreglerna behövs. På nationell nivå så är man ju också väldigt ensam. Vi hör ju mycket i politiken att man är väldigt ensam många saker. Men det är inte det som kommer upp i ljuset. Men jag känner så här, man är ense på det nationella planet. Men sen så är liksom sju av 10 projekt får ju nej på lokalt plan. Här behöver vi öka acceptansen att ska vi ställa om så måste alla också på något sätt jämka lite med vad man säger ja till eller nej till på lokalt plan. Just det. Spännande. Patrik Andersson från Business Region Göteborg och Eva Nilsson från Energiarbetsgivarna, höll jag på att säga, är det ju inte alls, utan nu säger jag ju helt fel, och det ber jag om ursäkt för. Energiföretagen i här i väst. Tack så jättemycket till er. Tack så mycket. Tack. Och då vill jag välkomna politikerpanelen, så att vi kör liksom en applåd till och välkomna dem. Och jag vet att det ska ske ett mikrofonbyte här lite snabbt, så att Larry kommer sen. Men Mattias Jonsson, varmt välkommen. Tack så mycket. Du vill säga att min mikrofon hörs då? Jajamän, nu så är du med. Ja. Mattias, du är ju riksdagsledamot för Socialdemokraterna sedan 2010. Just nu i näringsutskottet och engagerad i de här energifrågorna. Om vi kanske börjar där vi slutade i den förra panelen. Vad tycker du att du tar fasta på från det som Petter säger, det som Eva säger och det som Patrik säger kring vägen framåt, vad de önskar från er och dig som nationell politiker? Ja, men den här frågan är ju helt avgörande. Vi ska klara den gröna omställningen, vi ska klara den välfärden som vi vill se, vi ska klara jobben, om vi ska vara konkurrenskraftiga och om vi ska vara högt upp på rankingen kopplat till innovation. Då kan vi, som jag tror Patrik sa, vi kan glömma att vi bara siktar på 2045. Vi måste ske saker här och nu. Och vi har ju lagt fram ett förslag om att sätta upp ett mål till 2030. För vi ser ju att bara här i Västsverige så behöver elproduktionen öka med en fördubbling med 15 terawattimmar. Och då kan man inte bara låsa sig och säga att det här kommer kärnkraften i framtiden lösa. För säger vi så behövs inte kärnkraften, för de företag som nu vill etablera sig, de kommer etablera sig i andra länder. Då måste vi se vad kan vi göra för att åstadkomma mer produktion här och nu. Och hur kan vi bygga ut kraft på kraftsidan. Och då är det kompetensförsörjningen som är en del såklart. Och vi har ju pratat, Petter, tidigare om det också. När vi ser, när vi ska bygga såna här
kraftledningsgator, att vi behöver kompetens här i Sverige och inte vara beroende av att de från baltiska länder kommer hit och bygger eller från Sydkorea, utan vi har egen utbildad personal. Och då inte skära ner 20 000 yrkesutbildningsplatser, utan faktiskt satsa på utbildning så vi möter de behoven som vi har. Mm. Ja, men tack så mycket för det. Larry Söder, du smög upp här och fick tyvärr ingen applåd, men jag lovar att du kommer få en på slutet. Det var någon som var väldigt villig att ge dig en. Men du är lika varmt välkommen. Du är kristdemokratisk ledamot i riksdagen sedan 2015, i civilutskottet sedan 2018 och där då med fokus på energiförsörjningsfrågor. Och ni är båda bördiga här från Västsverige och du från Kungsbacka. Vad hörde du i den här föregående panelen? Vad tar du fasta på som du tänker som du vill hålla fast vid? Nej, men problembilden är nog både branschen och politiken överens om. Det vill säga att vi måste ha mer elförsörjning, vi måste ha mer effekt, vi måste ha personal som kan driva detta på ett eller annat sätt. Så att problembilden tror nog man är överens om. Sen är vi väl inte alltid överens om hur vi ska komma dit. Så där vi kanske har lite en annan bild än vad förra regeringen har och se hur man kan hantera det. Men att vi behöver mer energi och mer effekt i Västsverige och i hela Sverige, det är ju helt solklart så. Och det behöver gå ganska fort, det är vi överens om. Mm. Om vi lyfter blicken åt den här stora frågan som också är frågan för det här seminariet. Vad är liksom hoten mot, vad ser ni är det största hotet mot svensk energiförsörjning? Vad skulle du säga då, Larry? Nej, men det är att vi inte lyckas att producera tillräckligt med el och att effekten är inte tillräckligt stor där den behövs. Alltså storstadsområdena är ju de delarna som behöver mest effekt och där måste vi också se så den är utbyggd. Men det är ju produktionen som det handlar om och där har vi väl diskuterat några år så här, hur den bästa vägen är framåt. Så här, där vi har en helt annan uppfattning där vi tror att kärnkraften är en del som måste finnas och bör finnas och måste skyndas på. Däremot så säger vi inte att inte de andra kraftslagen behövs, men vi tror inte att vi kan exkludera ett kraftslag och tro att allting fungerar. Mm. Utan vi måste se till så att alla byggs så snart som möjligt. Och det betyder ju att vi måste rappa upp själva processen i detta. Både processen att man vet vad man ska ha och vad man ska bygga, men också så miljöprövning och annat sådant som behövs för att man faktiskt ska kunna starta och bygga. Och där är ju kompetensförsörjningen en viktig del. Just det. Mattias, vad skulle du säga är det största hotet mot svensk energiförsörjning framåt? En av hoten är ju, om man får då politisera lite grann, då är nästa regering. Men hoten är ju det som var inne på tidigare också, det är hastigheten. Det måste ske saker här och nu. Vi kan inte vänta. Och då kan vi inte säga nej till havsvindkraften exempelvis, utan den måste byggas här nu för att möta de behoven, för att vi ska få kommande investeringar. Tar man en batterifabrik enbart här i Göteborg så motsvarar det ju ungefär en halv kärnkraftsreaktor. Och kan vi inte få nya reaktorer på plats i tid, och då är vindkraften enda svaret. Och vi kan heller inte förlita oss på att vi kan exportera eller importera från norr energi hit till västkusten, utan vi måste se att här behöver vi själva producera, och så ser det ut, det är inte bara här på västkusten utan andra regioner i landet också, för att industrialiseringen, den gröna omställningen kräver mer energi och på lång sikt behöver vi ta sikte på en total fördubbling av svensk elproduktion och då behöver vi alla fossilfria kraftslag, men då behöver vi ett långsiktigt mål men också ett kortsiktigt mål för att möta de behoven som vi ser redan nu till 2030. Mm. Larry, du känns som att du ville svara på det. Ja, alltså det känns som vi fastnar i den här debatten som hela tiden förs, det vill säga för eller mot vindkraft eller för eller mot kärnkraft. Jag är inte mot någon av kraftslagen, jag tycker bägge ska finnas där. Men jag tycker att de ska leverera på lika villkor, det vill säga att vindkraften får betala de kostnader som det handlar om. Och bygger man på havs så det är en landlina som behövs för det och det får man betala om man bygger vindkraften där ute. Är det som så att man bygger på land och det är i en kommun så måste kommuninvånare få säga sitt. Det vill säga, är de emot det så är det ett nej till kommunen. Jag tycker kommunen ska ha det vetot som finns. Men är det som så att en kommun vill ha vindkraft och de vill ha det på land eller på havsbaserat, fine by me, kör, säger jag. Men det handlar ju om att vi ska inte förfördela något kraftslag, utan de ska vara på sina egna villkor, både kärnkraften, både vindkraften, både vattenkraften. Och det är ju det den förra regeringen inte har gjort, om vi ska vara riktigt ärliga. Där har man exkluderat kärnkraften och sagt, det här får du inte vara med, vindkraften ska fram, och då har man också givit extra medel för att lösa det. Där är det fel. Man måste se till så att det finns ramar och verk för alla kraftslag.
Ja, nu kommer vi i en sån här intensiv kraftslagsdebatt här. Men om jag hör här vad energiföretagen säger, Larry, så menar ju Eva att vi kan vara överens på liksom nationell nivå kring liksom lika behandling och, liksom av de här kraftslagen. Men att sen när det kommer till lokal nivå så får liksom 7 av 10 lokala initiativ får liksom nej. De menar att det tar för lång tid och att det därför inte kommer till några investeringar. Vad tänker du kring det? Ja, men det är två olika delar. Att det tar för lång tid, det håller jag med om. Det måste gå mycket fortare. Men är det som så att befolkningen säger nej, så är det nej. Jag menar att demokratin måste få råda även när det gäller energiförsörjningen. Och det är ju så att jag tycker att demokratin ska fungera, och det betyder att vindkraften kan inte byggas över hela Sverige. Sen har Mattias rätt i en sak. Vi kan inte förlita oss på att norr producerar den el vi behöver i södra Sverige. Vi måste producera den själva här, och då måste man lösa det på ett eller annat sätt. Petter, det känns som att du också har tankar kring detta. Ja, men det har jag absolut. Och jag skulle vilja liksom tillföra ett perspektiv till er. För jag tycker att er uppgift i det här, det är att leverera de förutsättningarna för både då, de bolagen som ska bygga, de bolagen som ska underhålla och så vidare. Det är er uppgift. Och då behöver några saker på plats. Ni behöver inte, precis som ni säger, exkludera någon produktionsslag. Och om man då med risk för att ge mig in i debatten, det är klart att med ett klimatförnekande SD som säger bygg ingen mer vindkraft, det är klart att det är inte sånt som underlättar, om jag uttrycker mig lite diplomatiskt. Och er uppgift är ju också att leverera de långsiktiga spelreglerna. Så är det någon sak jag ska skicka med, sätt er och förhandla och göra upp om energiöverenskommelse så att bolagen vet inte bara en mandatperiod, flera mandatperioder, det är det här som gäller. Så att de vågar. Jag pratar ju med aktörer nu som säger, nej men vi vågar inte investera här, för vi vet inte vad som händer. Så se 17 till att leverera de förutsättningarna som behövs. Ja, men spännande. Jag har märkt också när jag också pratade med Patrik Andersson här tidigare och med Eva Nilsson inför det här samtalet att det är väldigt många aktörer som eftersträvar just de här liksom långsiktiga spelreglerna som drömmer om någon slags energiöverenskommelse. Jag tänker att det är säkert många här som också är så här, men vad är egentligen skillnaden? Ni säger ju att ni vill ungefär samma sak. Vad är er bild av varför har vi inte en sån här energiöverenskommelse eller varför får vi inte till den? Och du hamnar ju i en annan sits här, Larry, som att det är ditt parti som sitter i regeringen. Också, så det kanske blir lite tuffare för dig. Men jag börjar med att ge ordet till Mattias. Varför kan vi inte få till de här långsiktiga spelreglerna? Varför medverkar inte ditt parti till det? Vi gjorde det också, och vi har gjort det. 2016 så skrev vi en energiöverenskommelse som den högersidan lämnade 2019. Som jag förstår från branschen också, så efterfrågar man precis det ni säger, långsiktiga spelregler. Vi har också bjudit in de andra partierna till fortsatta samtal för att försöka hitta en energiöverenskommelse med långsiktiga spelregler. Men innan inbjudan ens gick ut så sa man från Moderaterna att vi inte är intresserade av att sätta oss ner och diskutera. Det där är skadligt för svensk industri. Det är skadligt för energisektorn. Vi la fram förslag om den här frågan, exempelvis vetot som lyftes upp här. Det handlar ju inte om att kommunerna inte ska få säga nej. Det handlade om att en kommun ska säga ja eller nej i ett tidigare skede innan man har gått in med massa projektering och kostnader i och se kan vi ha en vindkraftspark här eller inte. Det röstades ner i maj förra året inför valet från högersidan med Sverigedemokraterna. Vi la fram en energielektrifieringsstrategi med 67 punkter som var överenskommet ihop med branschen. Den går inte att hitta idag på regeringens hemsida. Och frågan till din partiledare Ebba Busch, så svarar hon, det finns många bra saker i den. Vi får se vilka vi jobbar vidare med. Men arbetet stannar av. Den finns inte aktiv idag. Det finns många delar här som jag tror det har varit en fördel för branschen överhuvudtaget om vi har kunnat sätta oss ner, hitta de gemensamma nämnarna, skapa långsiktiga spelregler. Det hade varit bra för Sverige. Ja, Moderaterna är ju inte här och kan försvara sig, så vi får liksom lämna dem vid sidan. Men Larry, kan du ge någon bakgrund till det här som Mattias beskriver hände 2019 när ni kände så här, nej men det här kommer inte leda i den riktningen som vi önskar för Sverige framåt? Nej, men det är väl lite grann på. Ibland så blir det överenskommelser som man inte har samma uppfattning om och vad man egentligen har kommit överens om. Och vi har inte kommit överens om att exkludera kärnkraften ifrån energislagen. Vilket det finns en del som uppfattar att det är det vad man har kommit överens om. Det betyder att vi tycker inte att den överenskommelsen är tillräcklig. Vi ser gärna ett samarbete med Socialdemokraterna för att bygga fler kärnkraft med reaktorer i Sverige. Inga problem.
Problemet är väl att Socialdemokraterna inte är så tydliga på att de vill ha mer reaktorer i Sverige. Det kan man gärna få svara på om man vill. Men jag vill nog påstå att det finns inget parti i regeringsställningen som inte vill jobba för att det ska gå effektivare, för att vi ska kunna klara av de miljömålen som behövs, för att kunna få den produktion som behövs i Sverige för att kunna leverera nya företag och nya arbetstillfällen och för det sättet också ha kompetensförsörjning för det. Mm. Så det är ju, jag tror att ibland gör man en liten större grej om det, men jag kan ju försäkra om att man i regeringskansliet jobbar för att få fram så effektivt som möjligt. Mm. Så att för de som lyssnar här för att förstå vad som är liksom den springande punkten, är det just kärnkraften skulle du säga som gör att vi inte kommer till en bred överenskommelse kring energiöverenskommelsen? Mm, jag förstår. Petter, vad säger du om det här? Nej, men jag vill ta in ett annat perspektiv här till politiken och på tal om... Alltså, just nu är det ju ett antal reformer som genomförs som är rent skadliga. Jag såg några representanter här från Åsbro Kursgård som gör ett förnämligt jobb med den branschskolan. Där rör alltså den nuvarande regeringen in ett branschskolestöd för att utbilda folk i den här sektorn. Och sen säger man att kompetensförsörjning är viktigt. När man drar in liksom pengar som är totalt riktade för att utbilda, för att få fram fler inom sektorn. Så det är verkligen med precision man försämrar inom kompetensförsörjningen. Så att liksom, det är också medskilt. Det är inte att skapa de förutsättningarna som branschen behöver. Mm. Ja, jag tänkte faktiskt att vi ska prata lite om kompetensförsörjningen. Vi har ju liksom demografiska förändringar i Sverige som gör att folk lever allt längre, tack och lov. Men gör att vi blir färre och färre som ska arbeta och det drabbar ju såklart även energibranschen. Men vad har du att säga om just det här exemplet, Larry, som måste ha kommit i en budget som ni har stött? Är det så att ni har andra satsningar på gång för kompetensförsörjningen eller vad är er plan för hur man kan se till att fler personer vill jobba i energibranschen framåt? Ibland önskar man att man är minister, kan man säga. Då hade man kunnat tala om vad som finns framåt. Men givetvis så är det som så att man ser att kompetensförsörjningen behövs framåt. Mm. Och man jobbar med den frågan och försöker lösa den så smidigt och bra som möjligt. Det kommer fler budgetar och det finns fler möjligheter. Men ibland så är det som så att vi enkla riksdagsledamöter får helt enkelt förhålla oss till den verkligheten som är just nu och sen jobbar man framåt helt enkelt. Mm. Vad tror du kan ha varit resonemanget då bakom just det här beslutet? Nej, men det var ju en tillfällig satsning som man gjorde och de pengarna fanns egentligen inte i budgeten och vill man då använda det utrymmet som finns för att göra andra satsningar som man tycker är viktiga just då så använder man den helt enkelt. Så att jag tycker inte att det är speciellt konstigt utan i så fall får man reformera, komma tillbaka och göra det på ett bättre sätt sedan. Ja, men vi ska också prata lite om en fråga som var uppe i den förra panelen som ju handlar om just säkerhetsaspekten kopplat till vår viktiga energiinfrastruktur. Är det någonting som ni ligger sömnlösa över på nätterna? Att till exempel liksom, även offentligt ägda eller statligt ägda bolag inte har egen underhålls- och drifts- och felavhjälpningspersonal? Nu är inte du ansvarig för dem, Mattias. Men vad är ditt perspektiv på den frågan? Nej, men jag kan bli. Mm. Nej, skämt åsido. Nej, men det här är ju två delar i det här kopplat till kompetensförsörjningen. Att vi har jätteutmaningar med allting som ska göras under väldigt kort tid i Sverige. Vi har krig som rasar i Europa. Vi har andra makt med olika påverkansoperationer. Och så när vi ska bygga kraftledning på det här sättet så tar vi hit utländsk arbetskraft. Och klart, någonstans behöver vi ställa oss frågan. Är det här rimligt? Är det lämpligt? Eller kan vi göra det på annat sätt? Och svaret jag landar är att vi behöver satsa mer på kompetens, utbildning så att vi har egen försörjning. Och dessutom är det ju så att vi får ju verkligen hoppas att det här kriget gärna tar slut idag. Och när Ukraina ska återuppbyggas, då kommer det sugas dit kompetens från hela Europa eller kanske hela världen för att bygga upp Ukraina igen. Och vad hamnar vi då med den utmaningen vi har i Sverige? Så det finns flera aspekter i varför vi kommer tillbaka till kompetensutmaningen som vi har och inte skära ner utan satsa istället. Mm. Ja, och ditt parti har ju den här portföljen också med de statliga bolagen och så. Är det någonting som du ligger sömlös över, även om det just som sagt inte är du som är minister för de här frågorna? Nej, men det är ju lite olika delar. Kompetensförsörjningen är ju en sak som kan vara en säkerhetsrisk. Så här. Det vill säga att man faktiskt inte lyckas underhålla de system man har och bygga ut i omfattningen. Men sen är det ju som den förra panelen tog upp, det är ju så att säkerheten, det vill säga andra länders
delar finns här, Ryssland och Kina och sådant. Och det måste man väl säga, både riksdag och regering har i andra branscher försökt att titta på hur man kan hantera och minimera den risken. Men samtidigt är det ju som så att vi har ju myndigheter som har ett särskilt uppdrag, och Energimyndigheten är ju den som ska analysera till exempel säkerhetsrisker och sådant, och den får ju återkomma till riksdag och regering för att tala om vad man behöver göra för åtgärder. Så att jag litar på att vårat, så att säga, demokratiska system kan lösa denna och visa oss den vägen som behövs. Jag tror inte varken Mattias eller jag är expert på den delen, utan vi får förlita oss att de som kan detta faktiskt levererar de svaren som behövs. Ja, men vi ska börja avrunda just liksom er medverkan här på scen. Och jag tänker att jag vill fråga dig, Mattias, om du nu satt i Larrys sits eller Larrys partisits, vad skulle du tänka var den viktigaste liksom åtgärden för att göra framåt för att säkra svensk energiförsörjning? Snabba, korta tillståndsprocesserna, fatta beslut om havsvindkraften som ligger på regeringens bord, lägga pengar på kompetensförsörjning. Det är några konkreta åtgärder här och nu som ska kunna sjösättas. Ja, tre spännande saker. Larry, vad är på ditt partis agenda här för den kommande mandatperioden eller den innevarande mandatperioden kring just de här frågorna för att faktiskt säkra svensk energiförsörjning? Jag kan ta tre stycken. Minska tiden för processerna. Minska tiden för processerna, minska tiden för processerna. Ja, men kolla, där kanske vi har en överenskommelse. För det är ju det som avgör om vi faktiskt kan leverera produkten i andra ändan. Och då är det olika delar i det. Men vi måste se till så att tiden för processen minskar. Och då är det ju tyvärr som så att miljökraven och miljöprövningstillstånden och miljöprövningen måste gå fortare. Tack så jättemycket, Larry Söder från Kristdemokraterna, och tack så jättemycket, Mattias Jonsson från Socialdemokraterna. Tack så mycket. Tack. Ja, jag hoppas att ni fick med er några lärdomar från det här samtalet kring vad de politiska partierna vill. Men Petter, din organisation är ju värd för det här seminariet. Vad gör du för reflektioner, eller vad tar du med dig från det som vi har hört både Patrik Andersson säga och Eva Nilsson, men även Mattias Jonsson och Larry Söder? Nej, men tack Silvia. Jo, nej, men jag lovade det till Mattias och Larry innan att jag kommer på slutet leverera ett antal konkreta saker som jag vill ha medskick för vad faktiskt vi vill ha genomförda. Så jag har några saker, och några mer än tre saker och några mer än en sak som en av representanterna hade. Och faktiskt måste det till omedelbara åtgärder både på kort och lång sikt för att linda de akuta problemen vi har med kompetensförsörjningen. Det några saker kan vara att ha ekonomiska bidrag för att upprätta och driva regionala kompetenscentra för att kunna utföra avancerade praktiska moment. Fortsätta satsa på vuxenutbildning, men också ge ekonomiskt bidrag till gymnasieskolor med el- och energiprogrammet. Återupprätta branschskolestödet. Hitta en trepartslösning med ett företagslärningssystem. Stoppa det försvårandet av vindkraften som är idag genom att bland annat underlätta tillståndsprövningar och göra det kostnadsneutralt med andra energislag. Hitta en utredning med tydliga direktiv som föreslår åtgärder som motverkar de negativa konsekvenser av den affärsmodell som vi har pratat om här idag. Det tror jag behöver göras skyndsamt. Man behöver också tillsätta en utredning som kan trygga en säker materialförsörjning till energibranschen och utreda om de säkerhetsklassningen behöver utökas i flera delar i energisystemet. Det är de reflektionerna jag gör på slutet. Vad kommer det bli viktigt då, tror du, framåt för era medlemmar vad gäller liksom de här frågorna i stort? Eller vad tar ni med er som ni är så här? Ni har ju några saker som ni kommer kriga för. Men är det något mer som du tänker, det här tror jag att våra medlemmar väntar på, är allra mest på ska hända? Nej, men om jag vill lyfta några saker där, så är det viktigaste för oss, ingen ska dö eller skadas på jobbet. Tyvärr är det så att vi har haft ett antal allvarliga olyckor. 2018 som jag nämnde, 6 stycken dog. Det är flera allvarliga olyckor. En person har dött i år i branschen och en har skadats svårt som aldrig mer kunde jobba. Det är klart att de frågorna är överställda för oss, och då bidrar de här sakerna att, vad heter det, till de här, så det behövs andra åtgärder. Det duger inte att vifta med bara en falukorv, utan vi måste hitta andra saker för att kunna komma framåt och leverera det här till våra medlemmar, och det kommer vi fortsätta driva på för. Ja, ökad speed helt enkelt i regeringens arbete.
Hörrni, det har blivit dags att runda av det här samtalet. Om du vill sprida det här samtalet eller dela det med någon så finns ju det på Svenska Elektrikerförbundets Facebook-sida. Och om du vill fortsätta samtalet här på mässan så har ju ni en monter som ligger liksom i E-sektionen, en trappa ner och lite längre bort. Dit är man ju också välkommen att träffa dig och dina liksom kamrater här i röda piqué-tröjor. Men stort tack till Patrik Andersson, Eva Nilsson, Larry Söder och Mattias Jonsson. Vi har en liten gåva till er som ni kommer få. Tack till er som har följt oss digitalt och stort tack till er som har varit här och lyssnat på återkänning.